jag måste fråga dig en sak. Jag köper den här. Jag köper den för några veckor sedan. Och den fungerar inte varenda gång. Alltså den har blivit... Jag säger fyra gånger nu. Jag säger hej då till min familj. Jag går, jag väntar, jag trycker på start. Den börjar. Den tick, tick, tick. Men den kommer till noll. Ingenting. Jag står så här. Vänta, vänta. Ingenting händer. Och den är pinsam. Nu min familj, de säger jag klarar inte någonting. Det går inte bra. Och jag måste fråga, varför säljer ni sånt här skit? Den är rätt inkopplad. Allting jag kopplar in den till de här tentaterna, men ingenting fungerar, va? Och jag har 8 bröder. De fixar det här allihopa förutom jag. Och de har små barn. Det är lite pinsamt nu. De kallar mig farbror loser. Farbror loser. De har ramsa. De sjunger. Så farbror kan inte springa. Andra funkar? Det funkar för de andra, men inte för mig. Prova de den här? De provar, jag tror inte den. Nej. Om de ska prova att kanske inte funkar det heller, då är det fel på den. Ja. Men om en av 7 är trasiga, ja. Det är bara otur. Du vill inte vara skitgrej för det. Bara otur, jag har otur 4-5 gånger. Ingen fara. Men jag har ingen kvitto. Hur ska fungera? Jag kan inte ha kvitto till allting jag köper. Jag tror inte jag ska komma tillbaka varenda gång. Jag säger till dig, jag går, jag väntar. Allting ska ta, men... Ja. Ja, vi kan ta tillbaka den då. Det är ingen fara. Du kan hämta till dig. Tror du det kan bero på dynamiten annars? Det kan bero på vad som helst. Vad som helst, det kan vara mycket. Det är tändhätterna, det är dynamiten. Så kanske bara jag som misslyckad terrorist. Hur ska jag göra med min timer? Jag ska ut och flyga snart så jag kan inte vänta väldigt länge på den. Ska jag få... Ja, du fyller in det så hämtar du ut en ny bara. Så betalar du med den i kassan. Betalar igen den. Jag skiter i, jag tar handgranat istället.